Då sätter vi igång det här. Vi kommer flyga relativt gemensamt till målet och först bryta runt brytpunkt 3. Så jag väntar helt enkelt på att ni... Jag har ingen aning om var brytpunkterna är någonstans. Vi har inte fått någon... Vi har inte fått någon karta. Nej, det är... Se där. Det är ett aningen hastigt planerat uppdrag. Man hann inte riktigt tid att ge satellitbilder och överblick. Men brytpunkt 3 är ungefär vid Krymsk flygbas. Och sen så bryter ni av mot bron över Kuban. Bron över Floden heter Kuban. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Galinsk, in field, 1-1. Request startup. Nej, just det. Jag behöver stå på generatorn. Ja, då vet jag vart vi ska någonstans. Galinsk, in field, 1-1. Request startup. Du har inte heller lyckats slå av den här... Enfield, 1-1. Ja, fast det är på grund av att jag formaterade om. Jag laddar upp min tackljus sen för övrigt, så... Det kan jag se till att tackljus på uppdragen ständigt finns tillgängliga också. Vi har en gammal vän på aktiva banan just nu. Faktiskt en av de sakerna jag tycker bäst om i DCS, hur de har lyckats med utplantningen av ljudet utanför och innanför cockpit. Där har vi vår gamla vän på väg bort. Det som såg uppdrag... Fan. Undrar vilken... Men vad fan har den? Trackar jag gärna. Vad är det? Ställer den till med problem för dig? Alltså den... Den börjar flippa runt när jag ska titta ner åt vänster. Du har inte en ljuskälla åt det hållet då? Nej, nej. Nej, det kan vara att jag sitter lite konstigt. Så. Ja, men det funkar. Enfield flight är klar och tacksam. Just, jag ska ta... Den är på. Nej, jag har ingen belysning idag heller. Ja, vad skönt. Jag låter er F-16-plan sticka iväg först eftersom jag har en roteman att tänka på.
Korrigering, jag har en väldigt långsam rot om man har tänkt på. Förhållningskapsel till Adam Kalle. Ja, nu har jag i alla fall blink på toppen här, fjärntoppen. Great success! Yes. Inte för mig. Ja, det är väl buggat. Ja, nu lyser ju... Nu där tänder det någonting. Då släckte du det igen. Ja, ska det vara på... Där då? Nu är det tänt. Ja, ja, det får duga sådär. Det var någonting jag skulle kolla. Har jag kollat? Jag har den... Glöm inte att kolla er beväpning också så att den är efter vad ni har kommit överens om för uppdragsprofilen. SMS. Vi har pavisar, vi kör väl på det. Okej. Okay. Ja men precis. Vad fan är det där? Om inte annat så är målet inte så långt bort. HSD. Vi är 37 så vi landar och hämtar nya om det skulle behövas. Nej ja, men precis. Fast ni är 37, ni är bara på utbytesprogram. Tror jag vill ha... Vänta, jag ska ta en grej. Bloody. Så, men jag är redo. Okej. Okay. Och som sagt, jag ville ta en och en start idag. Ja, men vi samlas vid banänden. Ja precis. Jag misstänker att trean är klar också. Ja, han skrev att han var klar i chatten tidigare. Springfield 1-1. Galensic, clear to taxi to runway 19. Enfield 1-1, taxar. Det här med att vänta på ATC... Hey, what are you doing? Ah, just ja. jag glömde killarna som hade pluggat in markkraften igen. Jag får gott göra om när jag kommer tillbaka uppenbarligen. En back öl eller en flaska vodka eller någonting sånt så att de kommer ihåg att programmera mitt plan rätt nästa gång. AOX finns på 251 för övrigt, det som undrar. Men ni har också länk 16. Trean, kolla så att du har på mid L16 på högra MFD:n och master på IFF på norm. Men det har du säkert koll på. IFF panelen på vänster. Request taxi to runway. Jag brukar inte gå igenom alla motions, men eftersom jag har en roteman med mig så måste jag göra det eftersom annars så vägrar han att taxa. Oj. Kolla en sak. Han är en liten regnby också. Två håller kort. I banänden. Jag ser hans svar, Pia, så det uppskattas, men jag gömmer den. Men som du ser här så har jag en chatt på vänster som du kan skriva i. Men som sagt, för att behålla immersionen så brukar jag oftast bara stoppa undan den. Ja,
men tanken uppskattas. Alltså det är någonting jäkligt fint med solblandat regn alltså. Oktober kan vara bra nice ibland. Springfield 3-1, hold position. Springfield 3-1, hold position. Har ni en uppsamlingspunkt också för när ni väl är i luften? Ja, jag går till waypoint 1. Urvar tills vi kommer ikapp allihopa. Ja, förlåt. Jag tänker inte vänta på min roteman. Om han inte har taxat ut den, då är det, då är det fan om hans problem. Han får komma ikapp. Kom igen, kom. Jag är lite tung idag. Springfield 3-1, hold position. Det var på håret. Springfield 3-1, hold position. Jag tror att ni tycker om den här flygbasen, annars hade... Det kanske inte gått lika bra. Du, jag ser att det inte är så jävla konstigt. Enfield 1-1, Galensic, you are clear for takeoff already. Climb 300 at... Enfield 1-1 startar. Och upp. Jag startade utan EBK. Startar utan EBK vision. Ja, eller med. Det var också ett sätt att göra. Det var också ett sätt att göra det på. Ja, verkligen. Tvåan står fortfarande kvar vid taxibejen där. Vi får se när han kommer i kapp. Tvåan? Vision. Tvåan, ja. Har du koll på mig? Jag ska se. Inte just nu. Beror på om du syns på länken här. Då bör du göra. Jag ser ingenting på länken. Jaha, väldigt mycket på länken. Ingenting på länk. Varför har jag inte det? Nej, dessvärre ingen regnbåge. Ja, jag går mot... Ja, här. 20 max mil. Ettan, ja precis. Jag svänger mot ettan. Ja, men grejen är att jag har fått en flagga på min navigation här, att den kanske inte funkar så bra. Aha. Så jag skulle behöva att du gick och tog ledningen. Ja, jag kan göra det på bäring. Jag ligger jag håller på att glida ett, nu går jag mot ettan där, nu ska vi se. 1-6-5 ungefär. Tror jag att den har den på min vänstersida just nu. Går runt. Du borde se mig som en grön... Ja, frågan är bara vilket... Ja, är det du som... Ja, just det. Det där är nog du, va? Men vart fan går vi då? Vilken höjd ligger ni på? 10. Jag är på 10 000. Ja. Inte konstigt att jag inte ser det. Jag ligger betydligt lägre än så. Jag fortsätter mot brytpunkt 2 då. Jag har kommit ikapp till brytpunkt 1. Jag kommer visserligen flyga högt, men inte lika högt som ni. 10 000, det är bara typ 3 000 meter i dina... Ja, ni tänkte fot. Okay. Vi tänker fot, för vi är NATO och kör fot. Ja, men ska har vi ni gå mot fotfetish, eller? Ja. Jag påbörjar stigning, jag ligger på 1,8 i alla fall. Så vi får se om jag ser det eller inte, men jag kommer rapportera in allt eftersom jag passerar brytpunkterna, så får vi se hur vi ligger i förhållande till varandra. Kör du en flare då? Kan jag testa? En flare iväg. Jag ser en flare. Var det du som flärade? Jag har flare nu. En serie. Jag fällde bara en.
Ja. Nej, ja. Det är... Jag skulle ju tänkte jag skulle flyga formation med Vision. Alltså grejen är att jag har inte riktigt fått koll på navigeringen heller. Jag tycker ingenting stämmer längre. Jag känner fan inte igen hudden längre. De ändrar någonting. Ja, vi har en massa radargrejer här. Det låter inget bra där. Vi är ju för sig på väg in över eget område. Så jag vet inte om vi behöver oroa oss. Det är nog Patrioten som lyser, tror jag. Ja, för Patrioten ligger precis där. Vår klockan 3 nu. Eller sagt, jag får känning klockan 3 och det är därifrån. Ja. Ja, jag får min egen position på HSD i relation till de andra waypointsen. Så det får nog duga, tror jag. Så där, men nu går jag mot 2:an. Okej, okay, jag håller vid brytpunkt 2 tills ni har rapporterat in att ni är där då, helt enkelt. Jag kommer gå Nej, vart fan tog Erik Kalle. Med störsändan vid brytpunkt 3 så att vi inte riskerar att störa ut egna system. Helvete. Jag tappade... Nej, nu kom jag tillbaka. Ja, nu försvann den igen. Vad tappade du för någonting? Länk 16-grafiken. Den ja, fast det där har hänt mig också. Att länk 16 dyker upp och sen så försvinner den. Och sen så... Kommer den tillbaka. Jag har ingen alls. Just nu. Jag ligger och kurvar vid brytpunkt 2 i alla fall. Fattar inte. Alltså jag kan inte navigera i den här jäveln längre. Airfield flight, Springfield flight. Be advised, we have incoming. The base is currently closed for traffic. Redirect Anapa. Flygarskydd! Ja, nu har jag passerat 2:an. Ja, men jag tror jag då. Vi går väl höger nu, va? Där har jag min Viggenrote-man i alla fall. Där. Jag tror jag har visual på er där borta. Jag fäller en fackla för identifiering. Ja, jag ser en fackla där, ja. Så vi går väl egentligen mot 3:an nu då, va? Ja, jag svänger in mot 3:an. Jag går också in mot brytpunkt 3 då. Ni kanske vill titta lite mot vårt flygfält där borta. Patriot har också avlossat robotar. Faktiskt, jag slår på störsändningen nu i alla fall. Men Patriot-batteriet har avlossat robotar. På ljus. Ljudet. Ja, nu har jag vilka är det som är toppskydd där uppe? Är det våra flankers eller? Stämmer bra det. Vi har fyra stycken ryska Su-27-flankers som agerar toppskydd. Sen så skyddas E3 av fyra stycken F-15 också. Men Patriot-batteriet borde rimligtvis engagera mål de är på väg mot oss och borde göra det relativt väl. Hoppas jag. Vi slår över till den alternativa radiokanalen för att se om vi där... Enfield 1-1, Overlord, pop-up group, 064, 490, jag går ut mot sjön där. Okej. Så jag ligger bredvid Krymsk. Jag ligger nog en bit nordöst om dig. Jag tror du ligger mer... Nu har jag tappat
Enfield 1-1. Overlord, bra, 0-1-0-2-14-5-2-8-2-4-12. Vi får slå över kommunikationen till annat. Vi har fullständigt galenskap här, men MiG-29erna verkar... Fiendens MiG-29 verkar i alla fall ha gått in i en kombination av flottans F-14 och våra luftvärnsbatterier, och de överlever inte så länge under en sån... Vi har någonting ovanför oss som lämnar något hiskeligt smoke trail i alla fall. Jag går ner på lägsta. Jag har ingen aning om vad som pågår här, och då är gå ner på lägsta oftast det bästa valet för en Viggen-chaufför. Verkar som MiG-29erna gjorde ett försök på Sentryn, och F-15-planen is having none of it. Det är för övrigt goda nyheter, börjar jag kanske tillägga. Mm, ställer uppvärmningstid för ditt TGP nu. Ja, det tror jag. Det är ju en stund. Men målet, var det trean eller fyran? Fyra är målet. Trean är initial point, men brytpunkt 4 är målet. Jag har tally på någonting här. Ingen radarkontakt. Går in för identifiering. Så, nu börjar ljudet från diverse sensorer bli hanterbart. Uppfattat. Vi kommer flyga lågt över Krimsk. Jag tror inte... Iko, du är på min rotemans vinge, inte min. Bara så att du vet det. Men då vet jag att det är du i alla fall, men... Vision? Ja. Kan du släppa? Upprepa. Kan du fackla? Tack. Kör du passera Krimsk? Det är din klockan 6. Ja, bra. Ja, nu jag går in mot målpunkten nu, men jag har den har inte vaknat till liv än, podden alltså. Men jag går mot målet och ser. Det är ju oroväckande, ska inte den där länge ska han hålla på och värma upp. Ja, det hade inte gått 5 minuter än i alla fall. Det borde väl ha gått beroende på när du startar. Ja, så jag satt på... där hade vi Iko i alla fall. Jag har gjort det på en gång. Jag har bekräftat visuellt på dig, Iko. Nu fick jag länk 16-grafiken igen, och nu ser jag en grön dutt bakom mig. Börje, vad du... Ja. Vi slår på radiotrafiken igen för lite överblick. Min podd gick på direkt för övrigt. Mm, vad är det då? Det måste jag... Har du valt AA? 2. Engage artillery. Ah. 2. Unable. Shooter har tally på floden. Den är vaken nu. Enfield 1-1. Jag har tally på floden. 082-450 at 1000. Shooter går in för anfall. Vänster. Har du inte waypointen på skydda? Hackade till. Contact bearing 084. Jo, jag har tally på bron. Contact bearing 082. Jag skulle behöva gå. Ja, jag måste ju cirkulera här uppe. Tvåan, du kan bryta av och hantera flyg. Alltså min tvåa, inte vision.
Jag säger helt enkelt Enfield istället för tvåan så att vi undviker kommunikations... Springfield. Ja. Vi skulle kunna... Du har laserbomber, korrekt? Det är korrekt. Se, nu är massor till. Men jag har, den här låsbron är låst. Jag måste bara komma i läge. Ska behöva gå ut en bit. Kom ihåg att egna styrkor finns till söder. Söder om bron är egna styrkor. Vänta, vad har vi där för någonting? Tror du har Tally på en fyrgrupp av någonting? Jag går in för en... Jag går in för en tantigt. Se, var ligger den här jävla bron någonstans då? Längs med floden? Flyger över den. Den var ganska... Ja, den är säkert... Kolla efter rökpelare efter de senaste, efter striderna som har ägt rum. Ja, jag ser. Jag har visual. Se nu till har jag den nu. Ja, jag... Vi ska se, vi ligger den där i bollen. Den är aktiv. Jag hoppas verkligen det är... Oh, någonting för att få... Ah, det var Markel, det behöver inte ordet nu. Jag såg det lite knappt. Ja. Tror du har tally på vad jag misstänker är Heinz? Med väg mot bron. Slash one hind! Ah fan, jag var lite fiendig med den andra men... Okej, okay, är du beredd? Jag är beredd, jag la lasern på. Ah! Ja, ska vi se om det här funkar då. Shuro har tappat en field 2. Tappat som är nedskjuten, eller? Tappat som är nedskjuten. Jag tror att jag lyckades... Han gav sig på ett gäng Heinz framifrån. Inte det klokaste man kan göra. Vi slår tillbaka till Robot 75. Pickle. Diger. Där tror jag att vi har ett mål. Där tog du vägen. Ja, någon borde utvecklat typ FCS som... Ja, den är... Bron är förstörd. Bekräfta, bron är förstörd. Ja. Och fordon på den. Vad händer? Jag hoppas det inte var Overlord, pop-up group. Kör de ner i vattnet eller? Oh, helvete. Nu skjuter de på pansar kör ner i vattnet. Gott, ni kan börja spana efter sekundära måltavlor, vilket är fiendens artilleri. Jag har en visual på dem, om ni vill ha målet. Det är ett lämmeltåg, Ja. Förlåt att det var roligt, men... Be om ursäkt till sovjeterna, inte till mig. Alltså, de har slagit ut en bro och ett helt kompani som bara traskar ner i broden. Ja. Du, 25, ska vi dra en till på bron för säkerhets skull? Vi kan göra det. Jag är lite autobahn just nu, jag måste söka ner på strån. På väg också, runt. Det såg så roligt. Jag bråkade med... Alltså, om man utvecklar ett flygplan med digitalt styrsystem kan man inte göra att den automatiskt trimmar för asymmetrisk gas då? Tydligen inte. Nej. Ja, just det. Där är målet, det var bara mycket skön vad jag trodde. Ja, jag får dyka in från en högre höjd så att jag kan få de här förbannade robotarna att gå mot målet. Men... Overlord, pop-up group 17446 at 500 flanking. Säg till när du har målet. Ja, den är min klockan 6 just nu så jag håller på att svänga runt. Bish, finns det bara en
Ja, SA-19 mot helikoptrar. Mina pengar är på SA-19. Och... min klockan 4 snart. Rifle! Och se hur det går med den där befälsstationen då. Ha! Splash! Behövdes... ja, nu är bron synlig igen. Det behövdes bara en robot för den där... Jag ska testa att justera den lite grann. Shooter har avklarat primärt mål och kommer gå in med andra robot mot fiendens artilleri. Nu. Jag är redo att lasera. Okej. Okay. Laser på. De två fordon som fanns där borta kommer ändå sticka sin... efter att det landade en robot på deras huvud. Ah, det här är säkert. Pickle. Se. Ah, just det. Den går snett. Vad har de tagit vägen då? Eller vad de gör åt det hållet? Ja, men bron är ju utslagen. Ska vi kolla om vi kan hitta några mål? Ah, herre jävlar, inte bra. Står av Walkman. Jag har kraftbortfall här verkar det som. Vi får se. Jag har om, något fordon där på stranden. På vilken sida är vår sida? Vår sida är till söder. Jag säger det igen, vår sida är till söder. Shooter har antagligen blivit träffad. Har förlorat siktledningsindikator och minskad dragkraft i motorn. Jag ska se om jag kan ta mig till Krymsk. Men jag är inte hoppfull gällande mina chanser på den punkten. Som sagt, jag har låsning på ett fordon. Jag ska se om jag kan identifiera. Ser ut som en BMP eller någonting. Men verkar vara på det, alltså det, den står på sidan där det brinner. Skjuter ut sig. Fan. Våran sida var den södra sidan tydligen. Det är bra det. Är det där det brinner eller? Det brinner på bägge sidor tror jag, va? Det är lite escape innovation för min del nu. Vänta, det där blir... vad fan blir det för sida? Det blir... TV till vänster om mig. Det blir alltså... den södra sidan har jag ett fordon på. Ja, då är det nog ett blått fordon. Aha, tur att kolla det då. Ska vi se om jag går på andra sidan då. Kan vi hitta någonting där? Jaha, nu blockar jag den. Vision, du flög precis förbi en stad. Din klockan 5. Ja, jag har den. Där någonstans kan det finnas måltavlor kvar. Uppfattat. Ska se hur det går. Du, 25 har inte startat. De har bara bestämt sig för att nej, det här skiter vi i. Du, 25 skulle egentligen anfalla fiendens pansar, men uppenbarligen så tänkte de att nu har någon jävel sprängt bron där, så då behövs inte vi. Ska se om jag kan få en visual på där. Det verkar som att röda jag ska byta till spectators. Det finns fientliga pansarvagnar på andra sidan bron.
Det vill säga på vänliga sidan. De ligger i strid med våra pansarvagnar. IK flyger över dem just nu. Ja, jag får kolla. Det är en massa bränder där nere. Vårt eget förband sköt sönder några. Så. Men Airfix cirklar kring några kyrkas, fiendens, vad som är kvar av fiendens befälspostering och artilleri. Ja, jag försökte. Jag har nog kanske ett mål där. Där har jag någonting. Ja, det är någon grad, tror jag. Eller något. Ah! IK har släppt en GBU mot någonting. Intressant. Vad var det där? Åh. Ja, GBU:en verkar inte ha trackat. Vem är det som flärar? Ja, har jag något mer då? Den du har i närheten, det är Iko. Han ligger din 5 kilometer in mot staden. Nej, förlåt, bort från staden. Ah, sorry. Det hade varit bra att ha en horisontlinje eller någonting i den här jävla skärmen så man kan flyga samtidigt som man manövrerar den här. Precis. Ja, där är den. Låt mig hjälpa er. Vad försöker ni göra? Jag försöker låsa på ett mål jag hittat. Okej. Jag försöker bara hitta någonting. Nu ska jag se. Vision, du behöver nog svänga helt om. Ja, det kanske har något annat här borta. Du är på väg åt fel håll. Ja, jag tror jag så här. Men du skulle kunna komma bort till mig och bomba det här som jag har hittat här. Kurs till vad jag tror är Eriks mål är 25 kilometer, kurs 188 Vision. 188. IK är tydligen RTB. Yes, är uppfattat. Alltså, de har gjort det här jävla kontrollsystemet så att man absolut inte ska kunna få markören dit man vill. Den går alltid ett visst antal steg. Mm. Ah! Vad är det här? Alltså det var någonting, jag har fått hyfsad styrning på den där, men det var någonting i någon Wagner-video. Det var någon som sa att man kunde ställa in känsligheten på det där. Alltså jag inte minns inte hur, men... Jag har också ställt in kurvor på det här någon gång. Men... Jag vänder mot dig nu. Se hur var det jag zoomade. Så. Jag tror att det är den här. Det här till knappar istället för axis för det här. Så, nu har den point trackat. Aha, nu är det reflektioner i skärmen. Det är ju realistiskt i och för sig. Så vart pekar den nu? Det är det som är frågan. Nu har jag i alla fall ett mål jag pekar på som du skulle kunna bomba om du är i närheten. Och det är du. Frågan är om vi ska köpa. Vi är i närheten med två stycken GBUs.
Jag är på din höger sida just nu. Okej, vänta. Ja, jag ser det, jag ska göra såhär. Fan är det där? SMS. Problemet är att... Hur fan ser jag vad jag... CCIT. Titta. Där jag ska se. Ta bort den där då. HS. Han, nu tappar han länksäcken. Nej, nu kom den tillbaka. Jag ska försöka vända mot dig. Det, jag kör runt en stor en stad där. Ah, ja. Det, men på den sidan av staden så vetter mot floden. Ja. Låg en järnvägsbro där såg jag också. Men, ja. Men ja, du har fyra stycken grad som står utanför staden. Okej. Okay. Jag får visuellt på dem kanske. Jag ser någonting på ett gult rapsfält där. Ah. Ja, kan vara det. Ska vi testa det kanske? Jag vet inte om du kan köra lake och få... det är uncage-knappen. Vad sa du för någonting? Laser spot search. Okay. Så du kan få din... Ja, jag har stängt av podden. Jag tänkte att jag skulle köra Buddy Lace. För du har låst på den, va? Ja, jag har låst på den. Jag har inga bomber kvar. Ja, men jag har ju två. Jag vill testa ja. Bara släppa. Ja, men dem. Du måste ju veta var du ska släppa dem. Ja, men då måste jag sätta mig och leta igen. Det kommer ju ta evigheter. Ja, men jag testar. Ska se. Hoppa den här kanske. Det. Får nog gå lite närmare, tror jag. Han är fröst alltså. Hur styr man den då? Den blir som frusen. Ja, men det gör du inte. Den letar bara. Jag får köra lasern här så... Aha. Du måste titta typ åt rätt håll, du. Jaha, den letar lasern. Okej. Okay. Nej, Iko. Redirecta nappa. Ja, men coolt. Då ska vi se. Den kanske hittar den. Vi ska se. Vill du ha kurs till den appa? Måste vi ta... Ja, vi ser väl om man hittar den. Den är som fryst fortfarande. Ta väl ett tag. Iko, rak kurs till Anapa 314, 70 km. Du är under eget luftvärnsskydd. Alltså, jag vet inte. Gud, om det fanns någon timer på den. Den är ju som bara fryst. Man litar på att den jag vet inte, du kanske om du tittar åt rätt håll så... Så hittar du den aldrig heller. Jag trycker där igen då. Nu ska vi se, nu är den fri. Och kan jag slå... Ja, men nu har jag en, så jag kan styra den själv här. Frågan är varför jag tittar. Så. Där har jag någonting. Vad är det där då? Nej. Typ ditåt, okej. Okay. Jävla smart. Så är ju typ ovanför stan. Jag ska behöva flyga en bit bort. Nu har jag den faktiskt så att den tittar framåt. Men om jag kan få upp den i hud. Hudvin nästan. Fan, tittar jag på rätt jäkla by nu, eller? Ja! Yes! Oh yes!
Nu har jag, så jag får upp i hudden, alltså den lilla grunkan. Definiera grunkan. Men nu fastnar den. Vad fan vart det så? Kan det vara samma problem som Airfix beskrev tidigare om att de bara går och flyttar i vissa steg eller vad det nu var? Kanske var det du menar, jag vet inte. Men jag fick ju upp den där lilla markören. Och den rörde sig när jag sökte liksom målhuvudet där. Jag gör så här istället. Alltså jag gillar hur ryssarna fortfarande skickar kryssningsrobotar mot Galensik. Fortfarande. Det är 3 stycken till på väg. Ja. Å andra sidan, de drar också på sig uppmärksamhet. Och fy fan, kolla soppan också. 4200. Ja, det är typ halva. Där, okej, men nu har jag den där. Alltså jag kan styra runt den nere på marken, så om jag får med den här... Hallå? Ryssarna fuskar nu alltså. Nu ska jag testa. Så jävla fusk! Alltså... Hur får jag fram kanonjäveln då? Fast det är väl AA-läge och sen så väljer jag cannon där? Nej, inte om man ska skjuta på marken. Gun, så nu. Nu vill vi se. Vill du ha vektor till ett mål? Nej, jag vet ju var jag har ett mål. Så... Redan. Kan jag få fram den? Yes! Alltså... Aha. Airfix, luftvärn, din klockan 11 i stan. Varför blir det sådär? Jag ska se vad fan tar den. Vad letar du efter? Jag hade de här... artilleripjäserna som jag hade tittat ut. De är i den andra staden. 3, 2, 4, 15 kilometer. Så inte den närmaste staden du har klockan 3, utan den bortre staden du har klockan 3. Ja, där. Den i mitten, så att säga. Du verkar vara med klockan 7 nu i alla fall. Aj då. Titta upp på mig då. Varför kan jag inte styra den när jag har den? IK har tagit sig hem till Lanapa. Störande.
Kan jag hjälpa dig med robot vision? Jag bara undrar om Erik har låst på någonting just nu. Nej, jag gav upp och för att testa och strafa dem istället. Det är som att det funkade ett tag, men inte nu längre. Där har jag ju någonting med det där då. Shit. Vad tittar den på? Och där går pansarvärnsrobotar iväg också. Fiendens... Oj, man kan till och med se markvapnen användas. där. Scratch one grad. Gott så. Var är du nu? Där, du är ju fan typ min 12. Där är byn, va? Kan du inte försöka låsa med lasern? Jag ska bara ta en till. Okej. Okay. Because I'm a greedy fuck. Så, nu ska jag göra så här. Kom igen, öka då. Om den då kunde snurra snabbare när man hinner flyga över stan innan. God verkande mål. Den där kröken... Eller där, typ. Jag är bingo. Okej. Okay. Jag skulle behöva hitta något mål här, alltså. Var det Anapa som var reservbas? Det är bra det. Ja, men vi har ju lyckats. Jag får inse att jag inte fäller någon bomb idag. Och, det var den insikten många över som flög Harrier över Afghanistan hade fram, även divisionschefen. Fram tills dess att divisionschefen en dag fick ett samtal. Han liksom bara, vi vill att ni fäller allting på den där trädlinjen. Mm. Bara, okej, okay. Allt. Allt! Den fick de fälla. Mycket. OSD, så. Så om du letar upp mig så kan vi flyga tillsammans till... Ja, nu tappar jag länk 16-grafiken igen. Jag vet inte varför den är så buggig. Ja, men det är när man byter han, läge. Han ligger, klockan, han ligger in klockan 2 lite högre, så du borde kunna hitta honom på det viset. Jag ska ta och... Kurs till Anapa för Airfix som duger till inflygning är 270 för 60. Finns det en brytpunkt, en stairpoint på Anapa eller? Nej. Okej. Okay. Det var inte direkt någon som planerade att det skulle landa 2 dussin kryssningsrobotar på Galensic, så... Man har inte programmerat in den sortens saker. På tal om det, 3 stycken till kryssningsrobotar på väg in mot Galensic. Kryssarna tycker verkligen inte om vad ni har haft för er. Kanske om du flärar lite grann, Erik. Och ammunitionsförrådet fortsätter explodera. Det slutar inte explodera. Nära. Där går de på Hawk-batteriet, men missar. Hade du, Jonathan, hade du en riktning till Erik? Yes, ge mig 2 sekunder så ska jag bara se hur det går för de sista kryssningsrobotarna här. Där har vi någon bas, eller? Det är Krymsk. Det är ryssarna. Okay. Vill du inte vill dricka en massa vodka så är det... Jag håller mig borta. Din riktning till Erik är din klockan 3-vision. Ja. Om du flärar nu då, jag tittar klockan 3 nu. Han är för långt bort, tror jag.
Alltså du om du bara svänger klockan två, eller till ungefär klockan två, då kommer du se honom snart nog, och då kommer du dessutom hamna på en bättre kurs själv för inflygningen till Anapa. Nu har jag Erik, alltså jag har grafiken tillbaka, så att nu ser jag honom. Det där är ju läbbigt, alltså att den försvinner bitvis. Jag ska väl se. Ja, jag letar upp dig. Vad har du för höjd? 12 000 nästan. Oj då, jag är på 8. Jag kommer upp. Nu ska vi jämka på 10. 11 ja. Kanske. Jag kan gå ner till 10 om du vill. Ja, men vi kan ligga... Ja, okej, då 10. Då jag lägger mig på 10 här. Men jag ska se hur jag är nu. Där. Jag borde ju ha dig här. Du flög ditåt. Vänstersväng. Det är ju nära, tycker jag. I skeden där står på 60 miles. 15, nu ska vi se. Ja, men nu kan jag följa efter det här. Om du flärrar igen då? Ja, det är sista gången, för sen har jag inga mer flares. Ja, jag har inte programmerat dem, så jag har ju fortfarande det här standardvärdet på... Ja, jag har det, jag visar helt ärligt, ärligt, ärligt. Bra. Här kommer jag. Lead me home. Anapa är en något längre bana för övrigt. Till skillnad från Galensics bana är 1 och 7. Anapa är 2 och 8. Har du bråttom? Jag fortsätter bara rakt fram. Du får väl komma förbi mig. Försiktigt med jaktrobotarna du som ligger bakom. Jag är på navs. Ah, ja. IK är redan vid basen. Vi har fått rapporter om att Shooter har lyckats ta sig till egna styrkor. Det är en av våra helikoptrar smög in och plockade upp honom. Och bron är förstörd och de styrkorna som är på vår sida av bron är avskurna. Jag har 295 typ. Okej, kommer jag i 400. Alltså Su-25-arna har startat motorer. Jag vet inte varför de inte har stuckit upp och sparkat skiten ur det där pansaret ännu. Nej. Vi ska gå in på... Ska vi se. Fel. Bajs. 219. Grader. Ja. Uppfattat. Ja, där ligger... Jag har kontakt med basen. Ja, var det den? Jag såg den också. Ja. Som sagt, lite större bas än Galensic, men också en något överbefolkad bas. Kanske man kan gå rakt in här bara. Ändå. Man hinner få ner farten. Jo då. Finns det någon särskild bana som är aktiv eller? Nej, utan någon... vi kan komma 04, in från 04. Ja, men bara
Ni är på väg mot 22, men strunt i det. Ni kan landa jag på 22. Jag kan tänka mig att gå förbi banan och sen gå runt och komma in från havet. Ja, det är samma här. Okej, men då era parkeringsplatser blir då 71, 72 och 73. Jag återkommer med instruktioner när ni står banan då. Men ni ska svänga av taxiväg höger mot lastplanen och E3-orna efter landning. Är det uppfattat? Höger efter landning. Ja. Ni kommer passera den delen av basen nu. Ni har den klockan 2. Ja, just det, det är en jävla massa stora plan här. Ja. Som sagt, basen är egentligen överbelamrad, men vi har inte så mycket val. Ja, jag väntar rätten. Svarta jacka där. Ser jag. Ja, visst. Jo, imponerande. Var står du parkerad och shooter? Jag blev nedskjuten. Ah. Jag var för kaxig över målet. Och jag sköt ut mig, blev upplockad av helikopter och sitter just nu i tornet och vägleder er in. Nej, men jag var för kaxig. Så var det bara. Jag flög lågt och tänkte inte på att bara för att saker har kulsprut så betyder det inte att de är ofarliga. Så jag fick några träffar i motorn, så jag insåg inte att jag var kritiskt träffad förrän motorn dog på mig. Och sen försökte jag rädda situationen. Jag fick spas. Sen försökte jag starta om motorn och det gick inte bra. Men det är bättre än min rote 2 i alla fall. Jag är rätt säker på att min rote 2 blev nedskjuten av en 24 hinds kanon. Det kommer bli en väldigt intressant tackview. Päronsväng, som min gamla flyglärare kallar det. Jag fick på final, sort of. Vision för bas. Det här behöver vi se från den här vinkeln, eller hur, Pia-flickan? Men helvete vad vida svänger. Min gamla flyglärare sitter och tittar och var på väg att skriva precis det. Jag med som jag hade när jag lärde mig segelflyga. Yes, och då är det höger, höger, höger som gäller för dig. Vi kör på final. Är det uppfattat där, Fix? Det är uppfattat. Oj. Ah! On speed. On speed är sakta som en... Fan. Jag ska nog ha ett samtal med basförsvarstroppen om att ställa en massa fordon på banans förlängning så där. Ifall nu någon skulle hamna ute i gräset, så är det inte så schysst att ha en stridsvagn stående mitt där.
Så är du höger igen här, eller? Ja, höger nästa. Du fortsätter nästa. Förbi E3-erna. Yes. Och så finns det nere vid de splitterskyddade hangarerna, så höger och höger. Vision är tydligen nere på banan också. Oh. Här alltså. Dum, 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 dum. Den är bra. Ja, det är ingen snygg landning idag. Det är lugnt. Långt. Vi såg bara de snygga delarna. De här splitterskyddade delarna har inte använts på länge, så vi får se om de öppnar sig för dig eller om du skickar ut baspersonal och gör det åt dig. Fan. Med andra ord, var försiktig med att flyga rakt in i benväggar. Ni får parkera där så länge, så skickar vi ut tekniker och öppna hangarerna åt er. Vision, du hörde instruktionerna, höger, höger. Jag har visuellt på Airfix. Yes, höger. Här. Airfix kan ju alltid stiga ut sitt plan och börja snacka med SA-11:s personal där, om han vill. Ska vi se, vad har vi handbromsen? Kan i alla fall återanvända två bomber. Ja. C-17. Det finns i alla fall en bra sak med er placering här. Vill ni höra vad den är? Mm. Amerikanerna har ju hittills inte riktigt velat skicka AMRAM-robotar till er, eftersom, jag menar, alla AMRAM-robotar finns på Anapa. Var är ni någonstans nu? Precis. Jag hade faktiskt en plan att om the going went tough så skulle jag flyga hit och stjäla ett par. Det hade funkat, för jag har inte stängt av AMRAM-robotarna på det här stället. Nej, det var det jag misstänkte. Nu står jag i alla fall så personalen lätt kan ansluta en dragstång och sen arrangera mig vad 17 som helst. Japp, de kommer få dra Vision lite längre bort, men ja, det får funka. Ja, men jag kunde ju inte ställa mig framför honom sådär. Nej. Jag gör såhär. Då så. Då stänger jag ner servern då. Yes. Då kommer jag att hoppa över till TacView snarast. Ni säger bara till när ni är klara att titta på det hela. Att tacka på TittView. Och sen så kommer jag då givetvis att, åh herregud, här har vi alla mina testflygningar också. Ah, ja. Så slår vi över till TacView.